Har ni har inga hästar nu här? Alla är ute. Ja, nu är ute. Mm. Här just. De har så ju här till alla här. Ja, ja. Uppstår. De har ju bara fem hästar nu. Ja, men det är... Här, håll fram i det. Nej, inte henne. Här är våran. Också, var noga med att ni gör övergångarna. Vi ska få tunga. Nej, man får inte åka sådär. Nej, det är inte, kanske om man åkte en tung kärra. Ja, då, ja, men vi får åka på det viset, men vi får inte nyttja. Nyttja, nej. Nej, vi får inte nyttja den på en... Nej, det har ju salgan skjuta. Men vi får inte nyttja den på... Vi får åka den i flera transporter. Hur kör vi det på? Nej, det är skit. Vända. Han är ingen färgskrivare i bilen. Jag var ju tvungen att ha den med. Måste det? Ja, jag hade inte. Den sitter än i bilen, den var inte på. Så lånade vi ut bilen till pågående förändring av lastutrymmet. Det låter bra sen. Han skrev det sen innan jag hade köpt bilen. Ja. Sen åkte han ett bilprov ena dagen med pappret. Och sen sa jag, ja, vi ringer det. Det var så roligt. Ja, då är det vår gamla ponny. Den har vi kvar fortfarande. Den är 25 år nu. Det var... Nej, Larsson. Men så fort hon står i boxen, alltså, då är det jävla... Helt snygg. Jag mår bättre, ja. Ja. Thank you.
steg innan krisen. Ja, okej. Och sen ner. Det är bättre. Ja. Känner du skillnaden? Ja. Kontakt tigen. Bra. Thank you.
När han gör så där, ytter skänken, macka på. Fortet. Bra. Svansen bits med bakänden, eller? Ja, precis. Ja. Tack. Mellan hand och skänkel. Bra.